kläderna kan vi. Okej, så hej allihopa och välkomna till en helt ny video här på min kanal. Idag så ska jag följa efter trenden liksom, eller så här, hänga på trenden. För att jag ska nämligen reagera på TikTok-videos idag. Så jag har spott ner några här på min mobil. Och jag kan säga så här, de är väldigt cringe. Okej, hörni, vi går in i min kamera och så sätter vi igång och reagerar. Alltså what the fuck, helt ärligt, vad gör hon på TikTok? Varför? Hunden ser ju, alltså den där lilla hunden i hörnet, den ser ut att vilja dö lite känner jag. Okej, så vi går vidare till nästa TikTok-video och det är den här. Okej, den här är faktiskt ganska rolig. Jag såg det, jag har kollat på den här innan, men den här är all-fines. Han var jätterädd verkligen. Mamman bara... Alltså, helt enkelt, den här är inte cringe egentligen. Den här är ändå bra. Det här är den första videon på TikTok som ändå är bra. Jag måste kolla om den helt ärligt. What the fuck? Jag trodde det var en kille. Han bara... Jävla tjej. Den här. Ni som sitter, tittar på mina videosar, hatar mina videosar. Ni som hatar mig, sluta nu innan jag blir riktigt förbannad. Riktigt förbannad. Vad håller hon på med? You sure you want to do this, little girl? I mean, what if we're dangerous? What the fuck? Det där ser ut som att det är smush. Jag vet inte, men det där ser ut som att det är smush i en thumbnail. Jag kan lägga upp den här thumbnailen här. Jag lovar. Det där ser som att det smush, jag vet inte varför. Mamma, nu lärde jag mig att gå. Vad kan du vara, Sixten? Du var 5 år då? Ja. Blev du glad då, eller? Men det är klart jag blev, Sixten. Vad sa du till mig då? Typ, gå och hämta posten, skit. Typ, gå och hämta posten, skitung. Alltså, det här är en av de så här, få jag faktiskt tycker liksom är inte cringe. För den här är fett rolig. Mamma. Den här är liksom inte cringe, den är skitrolig. Okej, så nästa är en kille här som skriver cred till mig som vågar lägga ut den här. Jag antar att den är riktigt cringe då. Redan i början liksom, låten får mig redan och så vill jag dö. Alltså helt ärligt, vad håller han på med? Helt ärligt, vad håller han på med? Och vad är det här för himla orange justice? Helt ärligt, jag kan inte göra orange justice. Men det här. Det är liksom... Kung är du, cred! Mamma. Jag vill ha pistol, snälla. Vad är det här? Det är en gubbe. Åh herregud, det är en gubbe som dansar till en fucking... Andra är taxi, Lamola baby, jag tycker du är tacky. Älskar din motion hela natti. My lover, se efter mig, kalla mig papi. Hola madrina, får mig flyga högt som satin. Hur då? Är inte det här typ han den där Don V's låt eller såhär liksom typ fly eller någonting, jag vet inte såhär. Urashi toki, nyan nyan. Kanashi toki, nyan nyan. Okotete, nyan nyan. Nemusugite, nyan.
食べながらワンワン英語風にニャン。Okej, så det där var allt jag skulle reagera på i den här videon. Om ni vill att jag gör en video när jag testar TikTok, alltså gör egna TikTok, alltså liksom jag kommer inte vara seriös då liksom, utan jag kommer liksom göra som den där killen som hoppade ner mot mobilen. Typ så liksom. Så hörni, om den här videon får 3000 likes, då kommer jag göra en video när jag testar TikTok. Så glöm inte följa mig på Instagram, kommer upp här. Och så ses vi i nästa video. Hejdå! Och förresten, vad tycker ni om att jag har headband i varje video? Blir det nice? Eller har jag det något fel av nu? Ja, hörni. Jag har haft mitt Supreme headband åt fel i hela videon. Nu är det rätt, hörni.